varsågoda, fläckvis halka. Jag har aldrig varit någon entusiast. Det vet vi. När man pratar om Knivsta Arena, det vill jag slå fast. Men nu har kommunen på något underligt vis fått ihop dem så få liksom 60 kvadratmeter is. Va? Det blev ett tummet hot. Utan minimalt mått. Ingen rink, ingen sign. Och där är Christer jag. Väntar man på något gott. Får man vara glad till något. Det blev ett tummet hot. Fast kanske inte så flott. Ja, vår röst är det höjdet. Med ljudnivå på max. Lite less av beslutet, det togs i en annan galax. Men då ringde man S-kull. Hallå? Som sa sig var nöjd. Och sen sa jag, hoppas att man står sig fort skrida runt i ren fröjd. Sen blev det tummetott. Utan minimalt mått. Ingen vink, ingen sign. Och den är Christer i arg. Vända man på något gott. Och man var glad det blir något. Det blev ett tummetott. Fast kanske inte så flott. Jag cyklade ner till mojen igår. Utan oss. Där stod Staffan och slet sig förtvivlat i sitt gråa hår. Aj, aj, aj. Isen den hade smällt oss. Och vattenin hade vänt. Oj, oj, oj. Han skrek kommunen som vanligt betett sig och rent kriminellt. Fy! Det blev ett tummetott. Utan minimalt mått. Ingen vink, ingen sign. Och röd i Christer är arg. Vänta man på något. Och man var glad över natt. Det blev ett tummetott. Fast kanske inte så flott. Det blev ett tummetott. Utan minimalt mått. Ingen vink, ingen sign. Och röd i Christer är arg. Och man var glad eller gott. Det blev en tummetott. Fast kanske inte så flott.